Välkommen till Sunne, i hjärtat av Värmland. Här brukar det alltid vara ett stort valborgsmässo och firande på Sundsberget som är missionsförsamlingens sommarhem, en församling där jag och Anders, som du kommer att se om en stund, vi tillhör där. Vi försöker att vi inte lägger ner allting, utan vi sänder den där hälsningen. Vi sänder också varje söndag klockan 12 sänder vi en gudstjänst över både närradio, webbradio och nu med på YouTube, men också på Facebook. Jag kan ju säga att mens vi sjunger nu så är det människor som går på Sundsberget i bön för Sunne. Människor i vår församling och kanske andra församlingar. Vi tror att det är väldigt viktigt att vi får be till Gud, och vi ber för Fryksdalen som är vårt närområde. Och det kan ju hända att, du vet, väckelsens våreld står de i någon sång. Och tänk att vi kunde tända en sån brand i år. Vad fint det skulle vara. Den här församlingen, den har uppstått i väckelse. Och jag skulle vilja påstå att den har levt vidare i väckelse. Väckelsefromhet som handlar om avgörelse, omvändelse och nytt liv i Gud. Det har varit väldiga sådana perioder i Värmland. Jag fick på Facebooken, som hade varit i Säfsen i sommar, han skriver om hur hans förfäder, jag tror det var farfar och farmor, de var med och byggde Glenne kapell och invigde det och var stöttespelare, och så flyttade de till Amerika. Han visste inte vad Glenne kapell var för någonting, men det hade blivit baptister när de kom till Amerika, så jag kunde reda ut lite frågetecken. Det är en byggd av väckelse, och jag tror inte väckelseförkunnelsen har spelat ut för roll. Jag tror att du som lyssnar från kanske uppfattar dig som långt ifrån Guds rike. Du tycker ändå att ska det vara så ska det vara ordentligt, eller hur? Och vi sitter inte på några höga hästar, men vi vill gärna sjunga lite enkelt och tala om sånt som kanske är aktuellt nu. Det stod en blomma så skön och blid i dikesrenen där hemma vid. Den lilla blomman jag glömmer ej, den himmelsblåa förgett mig ej. Långt över skogar och bergen blå, min blick och tanke vill gärna gå. Där bäcken porlar så frisk och klar, mitt öga gärna vill dröja kvar. Fast utan ord, den bilden ger mig bud att det finns en Gud, det finns en Gud. Ty allt är sköna som mitt öga ser, en större tro på Gud mig ger. Ibland jag stått vid en fjällsjös strand, sett sol gå ner ut i purpurbrand, de stolta höjdernas silhuett, en större tro på min Gud har gett. När mörka natten har fallit på, jag lyfter blicken mot höjden då. När jag ser stjärnornas himla bro, jag kan ej tvivla, jag måste tro. Fast utan ord, den bilden ger mig bud att det finns en Gud, ja det finns en Gud. Ty allt är sköna som mitt öga ser, en större tro på Gud mig ger.
Ja, välkommen att lyssna till våra sånger på Valborgs mäss. Vappen, säger finlandssvenskan. Det är en speciell kväll och i år är den lite annorlunda på många håll. Det är inget studentspex i Uppsala. Och jag vet, jag har varit i Helsingfors en gång på Vappen. Och det var väldigt stort där i Helsingfors. Tyvärr var det mycket fylla också. Men det ska vi inte ta nu. Den här sången är känd i hela Norden. Svensk författare. Jag har annonserat att jag skulle sjunga sånger från Ludvika och Fredriksberg. Han bodde sina sista år i Södertälje, men han var alltid mas. Teofil Engström. Han skrev mycket sånger som handlade om att se Gud i naturen. Och den här sången som börjar, det stod en blomma, den heter faktiskt Gud i naturen. Och det är faktiskt så att det finns ett kapitel i Bibeln som heter trons kapitel, Hebreerbrevet 11. Där står det att den som vill komma till Gud måste tro att han är till och att han söker den som lönar honom. Jag såg ett citat om en 98% säkerhet så citerar jag rätt. Och det skulle vara Ulf Lundell som hade sagt: den som inte tror på Gud har inte upplevt maj. Han menar månaden maj. Jag tycker det var väldigt bra sagt. Och Luther, han sa ungefär så här, sa han, att Gud har skrivit de fyra evangelierna i Bibeln, men han har också skrivit dem i träd och blommor, moln och stjärnor. Jag tror nog det är så. Vi ska ta en sång till utav den här Teofil. Och den här låter ju som en, nästan som en fransk vals, så kopplar jag dragspel lite så blir det riktigt mycket. Det är väl okej, hoppas jag. I den blommande, doftande, grönskande vår ser jag Gud bakom allt jag ser. Och hur andra kan tvivla jag inte förstår. Jag ser Gud bakom allt jag ser. Jag ser Gud bakom allt jag ser. Och jag kan inte tvivla mer. I de blomstrande ängder, ibland stjärnornas mängder, jag ser Gud bakom allt jag ser. I den ljuvliga sommar och gulnande höst, jag ser Gud bakom allt jag ser. Och en lovsång till skaparen fyller mitt bröst, jag ser Gud bakom allt jag ser. Jag ser Gud bakom allt jag ser. Och jag kan inte tvivla mer. I de blomstrande ängder, ibland stjärnornas mängder, jag ser Gud bakom allt jag ser. Och när markerna kläds i den snövita skrud, mina tankar till himlen går. Jag ser den vitklädda skaran, den blodtvagna brud, inför tronen där bergen står. Jag ser Gud bakom allt jag ser, och jag kan inte tvivla mer. I de blomstrande ängder, ibland stjärnornas mängder, jag ser Gud bakom allt jag ser. Jag ser Gud bakom allt jag ser. Jag hade ju glädjen att vara med i tv-programmen som blev 25 stycken. Jag hade ingen framträdande roll, men jag var med. Det hette Minns du sången? Och han Teofil som har skrivit de här två sångarna, när han skulle sjunga den här sista så sa han, han kunde vara lite sådär barsk på ett trevligt sätt. Du ska stå 1,5 meter bakom mig, sa han, med dragspel. Och så tittade han och sa han, och du, sa han, det är inte du som bestämmer takten, det är jag. Så det var ord inga visar. Men det var ju fantastiskt.
För när jag var grabb, då var det ju stor fest i församlingen när Teofil Engström eller Jubelkvartetten kom på besök. Så jag tänkte, det är ju fantastisk heder att bli utvald som dragspelare och stå bakom honom. Och han sjöng, han var lite fri med takten och gjorde några pauser här och där, så det gällde att vara på alerten. När han kom till sista versen, han var redan då, jag tror han var 84 år. Då sjöng han och säger, jag ser den vitklädda skaran, den blodtvagna brud, inför tronen där bergen står. Och du vet, så många av oss musikanter så är det lätt tårarna. Så där liksom bröt rösten utav rörelse. Och jag är ju gammal, salig kristen, och jag tycker det är naturligt ibland att säga ett halleluja när man hör något bra i ett möte, eller ett tack Jesus. Och där stod jag, hade ingen sån här mikrofon för jag skulle inte sjunga, men jag hade den här, ännu lite närmare. Och jag liksom blev så tagen av hans gripenhet så jag sa, tack Jesus då. Och det var så intressant, för att sen när det sändes i Sveriges Radio så har de inte klippt bort det heller. Så det är inte så många som har sagt tack Jesus så där spontant, men det har jag gjort. Och frälsningen med sångerna för länge sedan, de slutar ju i himlen, precis som den här sången. Och vi har ett hopp, och jag tror att nu i dessa tider av en speciell kris så är det många som börjar på att tänka lite längre än bara det här närvarande. Det sägs att till exempel ordet bön är väldigt mycket googlat på. Och vi har en frälsning som inte handlar om att vara någorlunda bra och försöka lyfta sig i hår och få det till. Utan det handlar om att en som har gett sitt liv för oss på korset, och vi kan få en frälsning som fungerar här i livet och så håller den dag vi ska gå härifrån. Gud välsigne dig. När jag var ung och växte upp i en liten pingstförsamling som först hette Betel och sen bytte till Philadelphia i Fredriksberg. Det var en församling med fantastisk sång. När vi var uppe i strängmusiken och sjöng så hände det att det satt en 4 stycken kvar i bänkarna, resten var uppe och sjöng. Men det fanns en gammal tant i församlingen. Det satt 4 gamla tanter ifrån pensionärsbostäderna på samma plats. De var inte så tuffa så de bad folk att flytta sig om någon hade tagit deras plats. Men för det mesta satt de där. Och en liten tant, hon var så gullig, vithårig, Lovisa hette hon. Hon har bett till Gud att hon skulle få se en av sina barn bli frälst innan Herren kallade hem henne. Och en dag så knackade han på. Det var faktiskt den sista i syskonskaran som hon kunde tänka sig. Samhällets dansbandskung kan vi säga, revykuplettmakare, rolighetsminister, och inte var han så försiktig när det gäller flaskan heller. I den lite äldre generationen i Säfsen vet vem jag pratar om, skräddaren Erik Johansson. Men han blev frälst, och härligt frälst som lapplisa sjunger. Och efter 5 år med mycket bön och vånda så blev också hans fru Anna-Greta frälst. Han skrev så mycket fina sånger, så jag är ju ingen expert, men jag tycker jag märker när jag sjunger dem att de skulle ha haft en mycket större plattform och getts ut mycket mer än vad de blev. Men jag ska sjunga en som heter Skaparens lov, och han har så mycket harmonier, det hörs att han är en 40-tals musikant. Vill sjunga skaparens lov som givit mig öga som kan se, öra som kan höra dig, tunga till att tala, läppar som kan le, fötter som kan springa, händer som kan ge. Utan honom fanns inte du och inte jag. Gud förutan blev det blott natt, men aldrig dag. Skulle inte jag då så här på
på barnavis sjunga till hans ära, sjunga till hans pris. Jag vill sjunga skaparens lov i sommartid. Må jag få sjunga Guds lov evinnerligt. Han som allt har skapat så skönt, han blev för mig mycket mer än någonsin jag kan säga dig. Blommorna på ängen förkunnar ju hans makt, prakt. Stjärnorna där ovan, det tala om hans makt. Så skulle inte jag då så här på barnavis sjunga till hans ära, sjunga till hans pris. Ja, Lennart, vi befinner oss ju nu i årets finaste tid. Och det är ju också tiden mellan påsk och pingst. Ja. Och sen kommer ju också Kristi himmelsfärd strax före pingst. Ja. Och så lever vi i denna tid med begränsningar i dessa coronatider. Många har jag sett börjar fundera på, är det så att det har någonting med Jesu återkomst att göra? Vi vet ju att vi firar Jesu himmelsfärd och ja, han lovade att komma tillbaka. Ja. Är det så? Det hör ju ihop med det budskapet, och det är ju ingen marginaliserad sak i Nya Testamentet. Det står 318 gånger att Jesus ska komma igen. Dels av hans egna ord och dels av apostlarna. Och till och med Petrus, han säger, för det finns ju de som säger, ja, det har ni sagt, ni kristna i alla tider. Det är förutsagt att det ska sägas också. Den sista tiderna ska komma människor som ska säga, hur går det med löftet om hans tillkommelse? Jag tycker om att tänka på en fjällvandring. Jag var en riktig strid i sina militär och vi gick i fjällen upp i Jämtland. Och nu är jag vapenvägare. Där kunde vi ju se en topp långt fram. Och så tänker man, om man är uppe på den här kullen, då är det vi framme. Men så kommer man upp på den kullen, så ser man vad en kulle till. Och så håller man på och tänker, men en stund i barfen, då har man tagit sista knäcken, då är man framme. Så är det med Jesu tillkommelse också. Och förr så sjöng vi i våra församlingar, tidstecknen visar att Herren är nära. Jag tycker nog att det finns mycket som säger om det. Jag tror vi ska komma tillbaka till den någon gång i något program. Då sjunger du den. Jag ska sjunga en tillsång av den här Teofil. Och den har jag med på en skiva för länge sedan. Och när jag skrev till honom, nej det gjorde jag inte, jag ringde till honom och sa att jag ska sjunga dem här. Så han var lustigt att de har tagit de två. Den andra heter Klippa du som brast för mig, en sång som handlar om en annan sång. För han sa att bägge de sångarna har jag skrivit samma natt i Finland. Och det var när finska delegationen var i Moskva och underhandla med ryssarna. Och det blev ju inte så bra, utan det blev vinterkriget. Men den natten då skrev Teofil så här. Så som svalorna komma om våren ut i solsken och sångbygger bo. Jag ska lyfta min blick, torka tåren i mitt himmelska hem bygga bo. För jag ska snart flytta hem, och vilken underbar tröst bortom stjärnornas gnistrande bro. Där ej sången skall tystna i gulnande höst, där i sommarens eviga ro.
så som lärkan sig svingar från gruset och slår sin drill om att sommaren är här. Jag ska och lyfta vingar mot ljuset till den eviga sommaren där. För jag ska snart flytta hem, och vilken underbar tröst, bortom stjärnornas gnistrande bro, där ej sången skall tystna i gulnande höst, där i sommarens eviga ro. Men när fåglarna flyr ifrån norden, vi då saknar den härliga sång, så ska saknaden bli här på jorden, när det frälsta har flyttat en gång. För vi ska snart flytta hem, och vilken underbar tröst, bortom stjärnornas gnistrande brå, där ej sången skall tystna i gulnande höst, där i sommarens eviga ro. Han sa själv, Jesus, att vi ska inte vara oroliga. Om jag än går bort så ska jag komma tillbaka och hämta er, eller ta er till mig. För jag vill att där jag är, där ska ni också få vara. Och det är inte vår duktighet som hjälper oss dit, men det är vad han har gjort. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad, men ha evigt liv. Tack Herre att du ser till våra hjärtan och våra knäppta händer. Och du ser att det är fler än jag som ber precis nu. Och tack för att du sa att den som åkallar ditt namn, han ska bli frälst. Tack för att du hör en enkel bön. Tack att vi behöver inte prestera någon bönens examen, utan du hör oss i vår ofullkomlighet och du kommer oss till mötes. Välsigna oss i den här skarven emellan april och maj. Och välsigna den som lyssnar på det här efteråt också. I Jesu namn. Amen.